Hur många procent är en minskning från 50% till 40%? Så här har jag andel är lika med förändring. Genom ursprung. Förändringen här från 50% till 40%, det är en minskning med 10 procentenheter. Och från början så hade vi 50 sådär. Och 10 delat med 50, det är detsamma som 1 delat med 5, en femtedel. En femtedel, om man har lärt sig att en femtedel är lika med 20%, så kan vi skriva det direkt. Annars så tänker vi 1 delat med 5, det blir detsamma som 0,2. Och sen då så gör vi om det här till procent och då får vi 20%. Så svar, en minskning med 20%. Ska göra det där procenttecknet lite snyggt. Sådär.